farm. Get my orc to down. Really? Vart tog du andra skäven väg? Jaha, okej. Okay. Kom en till skäv och bär och backar hit. Jaha. Från östra sidan, bakom vänsterdunkarna. Vänster sida mot muren typ. Kommer han nu? Jag tror han är på väg hit. Nu hörde mig skjuta hans polare. Jag är vid tank, jag är vid fuel tanksen nu. Ja. Det spelar. Spelar vi andra construction skit. Okej, okay, jag kastar en flash, ja. Jaha. Han skulle lobba den ända dit. Du är vid blå container, va? Ja. Jag går med åt vänster, ja. Hade inte jag en untarväsk på mig? Är han vid dig? Ja, nu är blåa containrarna. Fucking skit, jag ska sluta köra det här spelet. Så jävla mycket peakers advantage. Jävla skräp. Det var en tredje. Jag dödade honom.